food. Åh, oh. Vær forsigtig, ja. Den er tydeligvis blokeret. Ja, jeg tror, det, den er taget af fisk. Hej! Jeg går på den er redan her. Ni behöver inte vara roliga. Vi gör lite plurövning. Någon som har drunkat det? Nej, det hoppas jag verkligen inte. Jag lägger under sovarna här. Den har varit där ett tag. Jag tror den har fastnat i... Försiktig! Det ligger en ispik här. Det ligger en ispik här. Jaha. Ja, det är en fisk som dör. Nej. Ja, det är sån jag säger. Det hoppas jag verkligen inte. Nej, det hoppas jag inte.